Tack. Så direkt efter känns surt att vi inte får med oss minst en poäng. Jag tycker vi spelar en bra match. Vi står upp bra mot AIKs fysiska spel. De är väldigt starka, står upp bra och tycker att vi trycker dem tillbaka i perioder och kommer till inläggsläge och en hel del avslutsläge. Vi har inte riktigt fått till det, speciellt på slutet, men jäkligt trist att förlora. Ungefär så. Tack. Andreas? Ja, vi förstås, det betyder mycket poängen här på många sätt. Dels så är det att få vara med i den slutstrid som börjar efter uppehållet med 3 matcher kvar. Men också att få ett utrymme mellan Malmö, Elfsborg och oss som är trea då. Att det är, som ni alla vet, vi har varit väldigt tydliga de senaste åren med att topp 3 är viktigt för AIK. Att fortsätta träffa där och till slut så träffar vi plankan för att hoppa längst av alla. Så att vi fortsätter att sträva efter det. Bra match. Jag tycker första delen av andra är sådär. Men när vi kör målet därefter så är vi väldigt stabila och starka i mycket av det vi gör. Jag tror att media oftast kommer att skriva om genombrott för spelare när det väl är succé i Allsvenskan. För mig så har Anton Saletros och Noah Sonko Sundberg fått ett genombrott. För mig är genombrottet när jag vet att de kommer bli riktigt jävla bra fotbollsspelare. Ni kommer förstå det så småningom. Tack! Tack! Frågor? Andreas Stundtals under matchen såg du väldigt frustrerad ut vid sidan. Gestikulerade mycket i samband med domslut och liknande. Hur tycker du att han skött sig idag? Bra. Det var nog, låg nog mer på... Ja. Det är ju sådär, beror på vilken sida man vaknar på. Ibland vill man vara med i matchen på ett sätt. Och, ja. Det beror på det, tror jag, mera. Det kanske var lite mycket viftande med armar, men jag kände inte att det var... Att jag var arg eller irriterad på något sätt. Det var bara att man vill vara delaktig när det är bra matcher. Det känns som spelarna hade lite svårt att förstå vilken nivå han la matchen på, så att säga, domslutsmässigt. Ja, kanske. Ja, jag kan inte tala för alla 22 spelare eller fler än så. Ja, det vet jag inte. Det blir ju, reaktionerna blir ju alltid större när det är såna här möten. Så att volymen skruvas upp lite grann. Andreas, som är så bra, jag väljer att inte spela honom. Ja, och det gjorde jag med Robin Quaison också emellanåt. Att han spelade inte hela tiden, utan Celso Borges och Ibrahim Moro spelade en hel del matcher. Men någonstans så känner man på vägen att även nu är det är bra. De har visat att det här kommer bli riktigt bra. Och det är en brytpunkt innan de spelar hela tiden. Sonko spelar 15 matcher fram till nu från start. Utav de 28 vi har spelat i ett lag som slåss om guldet första säsongen i Allsvenskan. Det är ganska bra gjort, tycker jag. Hur värderar du chansen då? Andreas, 3 poäng efter Norrköping, 2 eller? Ja, vi har ju blåvitt har ju grepp om själva om vi vinner, så att säga. Men vi har Halmstad och Örebro som är tuff motståndare. Det ser man på deras 2 senaste. Och sen Göteborg förstås, som kommer bli en ännu större match än det här. Det är klart det var en stor match, men den är ju större. Men hur värderar du chanserna? I vad? Hur? Ja, jag menar, vi alla gissar de 3 lagen som befinner sig i toppen ute efter samma sak, när de vinner. Nej, jag vet inte. Ni som tippar in för säsongen får värdera chanserna. Ni tippar ju då tabellen, så ni får göra ett nytt försök. Så det är inte intressant? Att tippa? Nej, men att värdera chanserna. Inte tippa. Men hur? Alltså i i procent eller i sannolikhet? Ja. Eller? Hur du känner? Nej, hur bra chans har ni? Vad känner du i känslan? Ja, fast det spelar ingen roll vad jag tycker. Om vi vinner matcherna så är det inte säkert att vi vinner. Ni har ju vunnit väldigt mycket hemma, kan du säga, liksom, vad det betyder mycket, det förstår jag också, men har ni en känsla av att ni går in här? Det förstärks ju, vi har inte varit klockrena på hemmaplan de första säsongerna på Friends. Men det är klart att det här förstärks och det blir till nytta för oss nästa säsong också. Jag tror också att det är till nytta för hela klubben utifrån att vi har haft våra andra saker, vi har pratat om akustik och annat, gräs inte minst, som var väldigt fint idag. Så att
det också täcker ju över lite grann så att alla AIK-are känner sig mer och mer hemma på Friends. Och det är ju vi förstås inriktade på att bidra med så mycket som möjligt. Och ju mer vi vinner desto mer hemma känner man sig. Det är ju ett Malmö som har vunnit mästerskap under de säsongerna som har spelat på nya arena. Och det är många som man pratar runt lite nu efter och säger att Malmö FF var inte riktigt där i den här matchen. Med tanke på Europaspel och så vidare. Jag tycker jag är fel. Absolut. Jag tycker vi faktiskt gör en i långa perioder en bra match. Och är fokuserade och bra och är helt klara på att vi ska ta upp kampen på ett sätt som vi inte har lyckats göra i andra matcher här i perioden när det var tätt med Europamatcher. Så att, det tycker jag inte, utan jag tycker vi står upp väldigt bra och som jag sa innan har tryckt tillbaka AIK i perioder. Och det är väl egentligen bara målen som saknas i de perioderna. Har vi fler frågor? Nej, då tackar vi för idag. Tack.